kan vi väl ändå ta, va? Därför att, alltså nu känner jag ju det verkligen, jag är 77 år, herregud. Om 10 år kanske inte jag sitter här, va? Så den är här bak och håller på, va? Alltså det gäller att vara rädd om livet, alltså. När åren gick, för jag höll ju på i 10 år och filmade henne, va? I själva verket 20 år totalt. Men på det här projektet att filma henne. Så, och det är viktigt därför att tiden hjälper en. Att förstå och ha tid att sitta och förstå. Eller att filma det, att gripa det. Och med videon kan man filma mycket. Det var ju, tog ju 4 år att klippa den. Så att det var ett stort projekt. Och väldigt dåligt betalt förstås. Så jag var tvungen att göra andra saker också så, för att få mat. Men jag förstod ju att det här är det. Nu är jag inne på något riktigt, riktigt. Vet du vad det började med? Jag ville, för det här är en tidsmaskin, va? Och den där historien när jag var i Afrika. Och de ville veta vad det är, den där tidsmaskinen är. Det har ju funnits i mig hela tiden. Och därför tiden, va? Som är så viktig. Det är den vi lever. Och då ville jag göra en film om tiden och jag samlade bilder på klockor och på hur börjar man räkna tid överhuvudtaget. Det blir ju långt som helst det här, va. Det jag kom på plötsligt är, jag filmar ju faktiskt morsans tid. Och då måste jag vara med tills hon dör. Och då så skrev jag det till cheferna. Då gick halva gänget. På den tiden så var det alltså en grupp som bestämde saker. Alla brudarna gick ut. Över vår döda kropp liksom. Och det höll på att bli nedlagt alltså. Och då var jag långt in i den filmen. Det var ju liksom slutkapitlet som skulle göras. Då var det sommar. Och det var en jäkligt bra socialist. Som plötsligt fick vara chef, för hon var ju på semester. Birgitta, va? Som vi båda känner. Hon tog beslutet, va? Över de andra. Alltså, det var ingen demokrati längre där då, utan jag bestämmer, du får fortsätta, va? Och så gjorde jag det. Och det, jag filmade ju då också Tjernobyl kom, va, och allt det där, va? Så jag var i Norrland. Alltid via morsan. Så därför, jag var med när hon dog, alltså det var ju det som var, jag var tvungen att vara där, som son, men också som filmare. Och det är klart, det där undrar ju folk, hur fan pallar du att filma samtidigt? Men jag har filmat så jättemycket, va, så att det är så naturligt att det gör mig ingenting, jag tänker inte på bländan, va. Och nu behöver man ju inte ens det är automatiskt allting. Men vad gav det dig liksom att vara med i hela den här processen med mamman? Jo, det gav de sanningar som hon gav mig. Att och det vet jag väl, men jag fick höra det från henne. Hon sa att det är ingen värme i pengar, sa hon. Utan det är kyla i det, va. Och nu har jag haft så mycket kallt upp i Norrland så jag vill inte ha det något mer, va. Och den alltså. Det var faktiskt förtrycket som hon har varit med om, men pallat att gå igenom, alltså, va? Hon jobbade med, för bönder. Ja, just det. Ja, för storbönder, va? Då, innan frys så var man tvungen att slakta och så lägga in, som man sa, i salt och sånt där. Hon tjänade sitt levebröd på det. Och jag har stått på vägen och känt doften ifrån storbondgården där hon jobbade, men inte vågat gå dit, va? Det var ju förbjudet att gå dit. Hon stal ju aldrig en köttbulle, va. Så att jag har levt väldigt mycket på socker och havregryn. Gyllenhammar som jag har träffat faktiskt. Så, och därför är det dåliga tänder, va? Jag håller på att försöka reparera. Men jag skäms inte över det heller, va? Faktiskt inte.